Leo Sota står och pustar ut efter de avslutande sprintövningarna. Vi har beskådat träningen lite. Ganska bra fart. Ja, det är bra. Det väntar en tuff match. Det är bra att komma upp i tempo inför den. Igår var det cupmatch. Du fick vila. Det blev ändå en seger där uppe. Hur viktigt var det att ni säkrar den här cupgruppspelet? Det är ju jätteviktigt att man vinner och får de här tävlingsmatcherna istället för träningsmatcherna som blir det med cupen. Senaste allsvenska matchen, det var derbyt mot Blåvitt. Vi ska naturligtvis inte prata allt för mycket om det. Men det som kanske påverkar din situation lite är att Sudic blev utvisad och du får en ny mittbackspartner här mot Malmö. Vad betyder det att byta spelare bredvid sig? Så? Klart det betyder lite, men inte så mycket. Vi spelar ju med varandra på träning och lär känna varandra där, så det ska inte vara några problem. Jag har spelat med alla i backlinjen, så det kommer nog gå bra. Och det är ju tufft motstånd som väntar. Det är Malmö FF. Du har varit med och besegrat dem många gånger. Vad förväntar du dig av lördagens match? Lika tuff match som alla gånger. Och fartfylld och att vi orkar med tempot och spela vårt spel. Som vi alltid brukar göra mot Malmö, så kommer det nog gå bra. Om vi tittar på det de gjorde igår i Glasgow, jag antar att du såg matchen och försökte scouta dem. Vad imponerar mest hos dig med årets Malmö? Det är de offensiva kvaliteterna. De kan byta in vem som helst och de gör ett bra jobb där. Så vilket lag som de kommer med nu på den lördag, så har de alltid bra spelare, så det gäller att vara på tårna direkt. Och vad gäller då för er? Du nämner spela eget spel, men om vi ska gå in på detalj, vad blir väldigt viktigt för er del på lördag? Våga spela vårt spel. Vi vet att vi är bra här på Bravida och gjort mycket mål och förhoppningsvis hålla tätt bakåt den här gången och göra något framåt, så vinner vi.